Det er det, Oskar. Det var det der moderkortet jeg aldri gjort förut. Kolla här. Det står i hörnet här. Nej, han får fokusera lite bara. Ett äpple. Ja. Det är bara för att jag visste att mitt grafikkort funkar så tog jag det, men jag tror att ditt också funkar till det här. Nåväl, tack för affären. Jättehäftigt. Jag hade sönder ett sånt här moderkort när jag skulle mecka, så att det var därför jag behövde ha ett nytt. En kort historia kan vi säga. Okej, ha det bra. Hej då.